Ja, hejsan mina damer och herrar. Ni hör väl att jag låter lite krassligt, men det börjar bli bättre nu. Jag ska ringa till läkaren klockan 1 idag. Jag har haft lite feber, men det har gått ner nu. Inget att bry sig om. Regeringen föreslår elprisstöd. Regeringen föreslår lättnader med max 2000 kronor per månad för hushåll som drabbas av höga elpriser från december till och med februari. Lättnaderna beräknas kosta staten cirka 6 miljarder kronor. Det är väl ingenting. Om vi ska se på hur invandringen kostar. Så är det bara en droppe i havet. Kompensationen omfattar runt 1,8 miljoner hushåll och ska gå till hushåll med en förbrukning på minst 2000 kilowatt per månad. Det är oklart hur stödet ska betalas ut, men den som omfattas ska inte behöva ansöka om det. Det här är en exceptionell åtgärd i en exceptionell situation, säger finansminister Mikael Damberg som understryker det ovanliga i åtgärden. Ja, det är ju någonting som är ett måste för att inte ska gå under som nation. Och så kommer vi till rättegång. Onsdagen den 12 januari 2022. Text-TV. Rättegång mot krigsbrott inleds. En 49-årig kvinna är den första i Sverige att åtalas för krigsförbrytelse genom användande av barnsoldat. Hennes son stred enligt åklagaren för terrorrörelsen IS, Islamiska staten, och dog i en konflikt i Syrien 16 år gammal. Nu börjar rättegången mot kvinnan. Huvudförhandlingen inleds på onsdagen i säkerhetssalen vid Stockholms tingsrätt. Kvinnan föddes i Irak och kom till Sverige som liten och växte upp i Västsverige. Hon nekar till brott och menar att sonen aldrig berättat om stridandet för henne. Ja, de nekar ju till brott allihopa de där, vad de än gör, de här kriminella elementen. Det är bara till att låsa in fanskapet där hon hör hemma. För krigsbrott och inget annat. Så är det. Har man gett sig in i såna här fasoner så får man ta konsekvenserna också. Det är mitt motto. Absolut. Ta konsekvenserna. Ni har själv gett sig in i de här grejerna. Och då ska de ta sina konsekvenser. Det här var en liten kortis ifrån mig. Okej, ni vet vad som gäller. Tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Och prenumerationsknappen så det är gratis. Hej då.